Hej, är du hemma? Hallå. Var är tjejerna? Dagligt samma. Okej. Har du haft en bra dag? Ja, ganska vanlig sådär. Hur har du haft det då? Jo, det har varit bra. Får ta hand om Sebastians skitgöra som vanligt, men annars har det varit bra. Ja, du vet, kopiera papper och frankera brev och sådana där skitgrejer. Men han kommer väl tillbaka om ett par veckor när han är less på pappaledig. Vad blir det för mat? Ja, det blir en fiskgratäng. Oh, smarrigt. Mm. Kallt att cykla från flyget. Men man är ju norrlänning. Kerstin, det här har vi pratat om. Va? Nu står du här och så är du... Nu är du liksom... Har du liksom balansen på fel ben. Tjuvar du bort det på spisen när du kanske skulle till kylskåpet. Okay. Du måste vara liksom neutral i höften och kunna gå både till kylskåpet och till spisen. Jag menar... Ja, just det. Varje sekund räknas här. Vi får inte slarva bort någon tid tillsammans. Nej, ja men... Ja, det är bra. Öva lite så kommer jag tillbaka på en stund. Hur går det, Sten? Ja, ganska bra. Men... Det är lite svårt. Kan du inte... Kom och tipsa lite mer. Jag tycker det ser bra ut. Men det börjar bli nästan att du kan det här för bra nu. Det är viktigt att du håller en hög svårighetsgrad på träningen. Mm. Annars så kommer du att stagnera. Så jag tänker att nästa gång kanske vi kan ta med kaffeapparaten, brödfacket. Ja, eventuellt att du kan strukturera upp kanske tjejernas bokstäver där borta också. Då blir det lite coast to coast, köksfläkt, bokstäver. Där har vi en liten utmaning, men det kanske blir nästa veckas lektion. Tror jag. Det låter ganska svårt. Ja, men man ska ha... Hög målsättning. Det är grunden för att undvika stagnation i utvecklingen. Ja, just det. Ja, men det ska nog bli bra det här, tror jag. Ja, jag tror det faktiskt. Varje sekund. Varje sekund. Du vet, en sekund längre vi kan leva sen. Du har någon. Äta glass kanske till. Mm. Oj, kross. Men du, var skönt att ingen av oss ska iväg ikväll eller någonting. Mm, det är jätteskönt. Du, och tjejerna sover ju ganska djupt nu. Ska du inte passa på, du vet, sådär, vara lite mysigt och... Hur tänkte du? Ja, men du och jag mysar lite. Kerstin Östberg, du måste bli mer auktoritär i ditt ledarskap. Du kan inte hålla på att fumla på honom på det här viset. Dina medarbetare blir... De blir fundersam. Du måste vara mer rak på sak. Du kan inte besvara en fråga med en ny fråga. Så vad är det du vill egentligen? Ja, men kan vi inte bara gå upp och mysa? Jo, men perfekt. Jag fixar glass så kan du ta popcorn då? Jaha. Kanon. Jag är jättesugen på glass.
Är det något bra på tv ikväll eller? Ja, det är en rapport. Otroligt. Tack så visst vill mycket. Du ha julmust eller? Ja, det blir super. Vill du också ha? Ja. Okej. Ja, ja men du, jag hämtar sig till. Ja, schysst. Trodde du inte att jag ville ha, eller? Men du sa inte uttryckligen att du ville ha plats. Ja, jag inte ha plats. Men nu har jag hämtat dig själv, så nu får du ju plats. Ja, tack. Varsågod. Vi tar så här då. Ja, ja. Ja, inte så mycket åt gången. Knäppskalle. Yes! Äntligen vaken. Perfekt. Klockan är bara 3:15. Ska vi se. Preface. Sebastian Irehill, för helvete. Hur många gånger ska jag tala om för dig att jag inte kan engelska? Du måste låna böcker på svenska för fan. Ja, det är helt otroligt. Jag får väcka Kerstin. Kerstin, nu är det morgon. Nej, det är mitt i natten. Nej, det är mitt på morgonen. Nu går vi upp. Nej. Kom igen nu. Nu ska vi kliva upp. Ingenting att vänta på. Vi har redan förlorat 17 minuter av den här dagen. Det är 17 minuter vi aldrig kommer få igen. Det är ju 3600 sekunder varje minut och så gånger du det med 17, det är ju så många så jag inte ens kan räkna ut det. Som glöder, som viskar.